The Flame här igen. Om två månader så kommer även Nios försvinna. Aspen, hur går det med din pojkvän? Vid dina föräldrar, du hänger runt våldtäktsmän. Den här värsta är lite flabbig. Din morsas feta, den är dammig. Den knappt rustar Nutella. Inte kan man nog säga den nya Nobella.